san på dig och nu ska vi ta och snacka lite grann om hur vi kan göra för att förbättra situationen. Det finns ju många trådlösa nätverk och de flesta av dem använder vi stup i kvarten men hur gör vi för att kunna säkra upp vårat trådlösa nät. Det finns en del saker att tänka på. Inga high tech saker, inga superinvecklade saker men jag tänkte vi tar och prata lite grann om dem i alla fall. Ändra Default SSID kommer som första, peng första punkt här. SSID eller Service Set Identifier är namnet på nätverket. När du är hemma hos dig själv så har du ett nätverk som äter någonting, den har ett namn och det här namnet som du ger på nätverken det är, det, det är namnet som vi kallar för en SSID. I bilden här så ser vi att SSID på den här roten verkar vara default. En bra grej är att ändra det där. Att vi vill ha ett personligt namn på våran accesspunkts SSID. Det här gör att om alla människor skulle ha ett nätverksnamn som är default så hade trådlösa prylarna fått fnatt efter en liten stund för att de kan inte logga in på det här vanliga trådlösa nätverket för det verkar vara ett nytt lösenord. I själva verket så är det en nytt hus du är inne i men har du samma SSID på två nätverk så tror enheten att det är samma nätverk. Det här kan man naturligtvis skoja med. Det finns väldigt vanliga attacker som använder sig av just det här. Trådlösa enheter har en förmåga att hela tiden söka upp trådlösa nätverket med ett visst namn som har den starkaste signalen. Om du är inne på ett större företag så kanske det här stora företaget bara har ett trådlöst nätverk som visserligen är fördelat över kanske 50, 60, 70 stycken accesspunkter men alla accesspunkter har samma namn och det gör i slutändan det att det här blir samma nätverk vad det gäller kommunikationen med enheten. I och med att det är samma organisation som har samma namn på alla accesspunkter så är det precis det man är ute efter. Hemma å andra sidan eller på ett på ett hemnätverk när du har en trådlös accesspunkt så vill du att den här ska ha ett namn. Du kan skoja lite med det här med att säga att om du vet någonstans du har lite dålig täckning på jobbet exempelvis. Ta en trådlös router du har liggande hemma i källaren. Ge den samma namn som det trådlösa namnet har på ditt företag och sätt upp den där täckningen är lite dålig. Det som kommer att hända är att alla trådlösa enheter, dina intet ont anande kollegor, kommer ha datorer som kopplar upp sig inte mot företagets riktiga wifi utan mot din wifi. Sedan kan du naturligtvis låta signalerna som kommer in på ditt wifi styras vidare ut på det så att säga riktiga nätverket men före du styr iväg alla signaler dit så kan du ta och passa på att snappa upp den trafik som har kommit i kabeln under tiden som du eller kommit i luften under tiden som du lyssnade av all trafik. Det där är ett väldigt välkänt problem med sånt där. Det finns naturligtvis motmedel mot det där. Det som man oftast gör är att man använder en produkt som ser till att samtliga accesspunkter som är köpta av företaget, så att säga, företagets egna accesspunkter, alla de accesspunkterna blir, vad ska man säga, kompisar med varandra. Om de här accesspunkterna upptäcker en ny accesspunkt, det vill säga din hemmaroter, som utger sig för att ha samma namn i nätverket som det äkta namnet. Och faktum är att då kan de här accesspunkterna som tillhör företaget skicka ut störsignaler för att störa ut trafiken till din hemrouter, vilket gör att du inte kan fånga upp någonting faktiskt. Men såvida man inte har den tekniken så är det ett tämligen smidigt sätt att få tag på nätverkstrafik. Du sätter helt enkelt upp en accesspunkt med samma namn. Så, default-SSID, det vill vi ändra av väldigt många olika anledningar. De flesta nätverksprylarna har ett SSID satt från fabriken och det här är ju naturligtvis någonting som vi vill ändra på. Någonting som vi också vill ändra på är Broadcast av SSID. De enheterna som borde vara inom ett nätverk, om vi tar ditt hus till exempel. Alla de trådlösa prylarna som du har i huset känner ju redan till accesspunkten. Finns det då egentligen någon större anledning av accesspunkten att 3 tredje sekund ropa ut Jag finns, jag finns, jag finns. Det gör det inte. Dina enheter vet, vet mycket väl om att den här trådlösa accesspunkten finns. Så Såvida du inte har ett café där du vill tillhandahålla wifi till nya kunder som kommer in så finns det ingen större poäng med att broadcasta ut vilket SSI det som, som du har. När nya enheter ska läggas till i nätverket så kan man helt unika skriva in namnet på nätverket på samma gång som man ändå behöver skriva in lösenordet till nätverket. Så stäng av utskrikningen av SSID. Det, det är bara bra. Du behöver inte skryta med att du har ett wifi, för det har alla. Jag lovar. Alla har ett wifi. Du behöver inte skryta med att du har ett. Såvida du inte har ett riktigt coolt namnsats som SSID, då kan man ju faktiskt <går> ropa ut det. Sen, lyssna inte på Probes. Probes är alltså meddelanden som skickas till enheter såsom accesspunkter. Och De måste man kanske inte alltid lyssna på heller. Om du stänger av broadcastningen av SSID så har du kommit väldigt långt på vägen i alla fall. Alla dina accesspunkter behöver inte skrika ut sitt SSI därför att dina enheter vet mycket väl om att den här accesspunkten finns i alla fall. Nästa grej. De flesta routrarna levereras med ett default lösenord. För att komma in på enheten så är username, admin och password är password. I många fall i alla fall. Ändra det här lösenordet. I annat fall så kanske grannen sitter och snikar av sig av din wifi så du vill inte, du vill inte att andra människor ska använda ditt wifi. Eh, om grannen ligger och lånar ditt nätverk så kanske det inte är någon större fara visserligen. Säg att du har någon bra fiberlina hem i lägenheten eller huset och... Det går, för grannen surfar bara och kollar mejlen en gång i veckan så då kanske det inte är någon större poäng. Men låt oss säga att du har en granne som å andra sidan ligger och laddar ner fulheter från Dark Web exempelvis. Om då polisen kan knacka på din dörr och säga att det var visst ditt nätverk som gjorde det här och för att slippa sådana där grejer så kan det vara en bra idé att försöka hålla obehöriga utanför nätverket. Första grejen att göra det där på skulle absolut vara att ändra default lösenordet som du har på roten. De flesta roterna levereras med ett default lösenord så det ska det bytas på. Vissa bredbandsleverantörer som även levererar modemen har unika lösenord och unika SSID-en satta från start så att säga. Så det är en klar förbättring men att sätta lösenord på en pryl är naturligtvis alltid en väldigt bra idé. Om man exempelvis besöker det som vi ser på bilden här, webbsidan routerpasswords.com så kan man då söka upp vilken enhet man har och där står default-användarnamn och lösenord. Det här är bra att det finns. För jag har själv glömt av lösenordet till mina nätverksprylar på par gånger. Så då har man fått gå in på den här sidan och hittat nätverkslösenordet. Det har faktiskt hänt att jag har gjort det. Gamla prylar som man har hittat nere i källan så man ska se om man fortfarande får liv i dem och så har de något lösenord på sig och man har inte en susning om vad man satte för lösenord på dem. Det kan vara en bra idé att ändra default lösenord på prylarna. Det här gäller ju såklart inte bara trådlösa prylar. Det gäller ju alla prylar. Det finns väldigt många prylar som har default lösenord. Och default lösenord är ju samma sak som inget lösenord. Eftersom lösenordet står skrivet på många olika ställen så att säga. Nästa grej för att göra nätverket bättre om vi känner att det är nödvändigt för oss så skulle det vara att använda MAC-filter. MAC eller Message Authentica M Machine Authentication Code är ju den här sifferföljden som varje nätverksprodukt har. Alla trådlösa mottagare och sändare har en så kallad MAC-adress är den som länklagret ser till att adressera med. MAC-adressfilter innebär det att du helt enkelt bara tillåter vissa MAC-adresser att kunna kommunicera med accesspunkten. När en ny enhet kommer in på det här trådlösa nätverket spelar det ingen roll om enheten kan SSID och kan lösenordet till nätverket därför att det är inte rätt macadress eller rättare sagt den här trådlösa enheten är inte betrodd att befinna sig i det här nätverket. För Många användare skulle jag säga så är det här ett ganska jobbigt system att hålla ordning på. Varje gång som det kommer in en ny enhet i nätverket så måste man ha ett filter på det här. Det finns naturligtvis förbättringar även på den här punkten. Det finns enheter eller det finns routerprodukter eller accesspunktsprodukter rättare sagt som då ger vissa mackadresser tillåtelse att nyttja så att säga hela nätverket. Och om du inte har en tillåten mackadress så landar du i någon form av gästnätverk där du bara kan göra det och det. Du kan bara surfa till de här fem webbsidorna eller du kan bara kolla Facebook Lite grann så att säga. Så det finns olika varianter av det där men på det stora hela så MAC-adressfilter ser du till att eh, på Mac-adressnivå ge tillträde eller inte till ditt nätverk. Så där kära ni, det var det jag hade för er idag. Vi har nämnt en hel del om trådlösa nätverk och det var ju faktiskt det som var planen för att det var det som vi skulle prata om idag. Så idag har vi fått oss en riktig genomkörare av trådlösa nätverk och vi har börjat att titta på allt alltifrån olika varianter av wifi till Zigbee och framförallt kanske Bluetooth. Vi har kikat på hur man kan göra för att säkra upp nätverk med olika wifi-versioner så att säga och eh, om vi har ett trådlöst nätverk lite saker som man ska tänka på. Ändra SSID och eh, sätt ett lösenord som inte står stämplat på kartongen eller på routerpasswords.com exempelvis. Så där. Då var vi klara med den trådlösa nätverksbiten. Jag hoppas ni har lärt er jättemycket idag, så ses vi nästa gång. Hej på Svejs!